Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video så ska vi göra någonting riktigt roligt, som vanligt. Det är nämligen så här att jag kör random duos med tittare. Allihopa som kollar på min stream har möjligheten att köra med mig. Jag öppnar upp mitt party till friends, så och den första som joinar partyt kommer jag köra en duo med. Och jag letar ju efter en duopartner till World Cup. Så jag testar lite folk nu och spelar med dem. Så vill ni vara med och spela duo med mig, så glöm inte att komma in på min stream, för det här kommer jag köra fler gånger. Men gillar ni klippet får ni gärna tumma upp det, slänga iväg en kommentar, skriv om ni vill vara med och köra duo med mig, och glöm inte en subscribe, så hörs vi i nästa video. Ha det gött, hej hej. All right, men jag kommer sätta på denna på friends nu. Så det gäller spamjoina hela tiden nu. Jag kommer att invita den första som joinar mig. Se vem som blir först. Gabbe, cool. Let's go, Gabbe. Kan man vara med? Yes, det är bara att adda mig. Yo, man. Taggad, eller? Oh. Vad spelar du på PC? Jag har kopplat in tangentbord och mus, det funkar. Till PS4? Nej, till Xbox. Jaha, du har ingen sån Xbox-ikon. Jaha, det är bara att välja ställe så kör vi. Lustig. Okej. Okay. Där uppe eller där nere? Jag tänker vi drar det uppe och sen pushar ner. All right, you're the man. Nej, han är på mig här. Jag träffar han två gånger. Han är här under. Har du bara den? Det ligger shotgun där nere. Du ser min shotgun till höger. Nice, kung. It's fucking shake time. Ja, klar, vilken grenade kill. Nice, bra jobbat. Ja, uppe på taket. Jag kan inte springa framåt, han är högst upp. Die. Yeah, you heard me. Just die. Ooh, that was nice. You fuck, what a bad aim. I like minis. How old are you, then? 11, when you're born. 08? Ja. Har du redan fyllt år idag? Eller är det i år? Ja, det har jag. Nice. Kom nu, nu är vi där de här inne. Lite lätt. Ja. Nej! Han sprang precis. En är död här. Åh, vad de måste blivit lackade. Det var fan på sekunden. Han måste blivit så jävla arg. Kom på. Nej. S har fist.
Så du får dig? Ja, jag tror du är inne. Isak är yngst. Det är två framför oss, du. Fan. Nej. Oh my god. Han är knockad, han längst ner. Jag springer ända han. Hejdå, Bush! Den andra är uppe. Rätt det. Vad är han? Han tog fadert. Han är inne i huset nu. Okay. Dead. Bra. Jävla grymt, du träffade honom med snipern. Mm. Jag har minus till dig. Vi kan ta det när vi kommer in i zonen. Nej. Nej. Nice, snyggt. Oj, jag har 2-4 år. Jäklar, vilken trap kill. Ja. Jag fick inte placea den i taket, så jag fick typ lite panik. Är du från Kalmar? Nej, jag är från, vad heter det, Ronneby. Ja, men det ligger väl nära Kalmar? Ja. Men ni har typ samma dialekt. Ja, för det är i mitten av... Ronneby. Kalmar. Här har du minis. Kalmar. Man hör att de är från Kalmar. Det är precis som Kivix. Han är från Kalmar. Typ. Rätta mig om jag har fel. Är det här vid mig? Fuck. Bra där. De är där borta. Kan du spamma rockets? Hejdå. Vad drog han? Han är typ the worst. Jaha, de här stängs av alltså. Där borta är folk. Kolla, han försöker bygga. Nej, han har... Nej, jag kan inte dö av en ISP, va? Jag hoppas du tar det.
just jag kan hila dig. Fan, det glömde jag. Att jag kommer. Det måste ju vara en här inne, eller hur? Nej, så kan jag inte dra ut. Fan med. Landa, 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 landa! Nej. Nej, jag kommer inte kunna rädda han. Survive. Åh, kungen. Sista sitter väl i den här fabriken någonstans. Gallerian. Ja! Yeah! Easy. Och så har vi lite flex 90s här då. GGVP, bra jobbat, bra lirat. Hur många kills blev det? Fyra fick jag. Fyra, 16 kills, nice. All right, ha det gött, ha det gött.